Hej och välkomna till Gamingarnar, del 3 på spelen vi har köpt i sommar. Vi borde egentligen ha slutat köpt spel efter del 2. För länge sedan. Jag tänker att vi knappt syns snart, tror jag. Ja. Men, har ni inte sett del 1 och 2 så gör ni det först, tycker jag. Ni ser ju, ni måste se på de andra delarna. Vad ligger där liksom? Ja, ska vi börja lite snabbt då? Ja. Vi var ju i Västerås, Emily. Ja. Till Spelhörnan hette det väl? Ja. Ja. På Bäckeby Loppis. Ja. Och det hittade lite det, de har vi nämnt i förra videobloggen för några veckor sedan. Bamse köpte vi ju. Mm. Ja, de är med här också. Ja. Vi hittade ju Bamse för en spelstyck, så vi köpte 3. Jag spelade lite. Jag gjorde också. Det var inte så bra. Nej, och det var svårt. Klarade du första banan? Nej. Du bara fick bra på börja varje gång man dog. Och så var det fysiken i nedförsbacken bara så här. Men det jag har läst en gång är att det är egentligen ett skateboardspel där. Mm. Ja, just det. Det är för Bamse glider i backarna som en tok. Det är säkert ett annat spel i Japan. Ja, nej, de har ju bara bytt ut karaktären mot Bamse. Det är ganska charmigt kanske, tycker jag ändå. Ja, ja, det är unikt för Sverige liksom. Ja. Tittar man en boxat så vill jag väldigt gärna ha den. Helt svenska. Och alla dina intrycken nämner om. Jag har inte hunnit spela för det. Nej, det är säkert inte bra. Och den här kassetten som vi hittar med piratmusen här. Det fanns ju en anledning till att det var en piratmus, inte jag sen. Så när man vänder på kassetten så har man en innehållsförteckning på typ 200 spel. Såg du inte det? Nej, jag såg inte det. Så det är, och det sjuka att alla spel funkar. Mm. Det är verkligen 200 så spel. Så det var ganska bra titlar också. Ja, det är typ alla. Alla från den svarta serien. Oj, Excitebike, Pac-Man. Vad har vi mer? Soccer, wrestling. Men det som också är när man har en sån här kassett. Det är att man sätter igång ett spel. Ja. Två minuter. Bara, ja. Next. Ja. Och så gör man, men det var man kul. Får ingen värld i spelen. Liksom. Kan man ha med sig en kassett någon gång så är det en bra kassett. Men hälften av spelen heter Crazy Donkey Kong, Crazy Bomberman, Crazy Star Force. Så det är nog inte så. It's a crazy game. Ninja 1, Ninja 2. Ja, men det var i alla fall det var en ganska rolig kassett faktiskt. Donkey Kong 1, Junior och 3. Det är en ganska prisvärd kassett ändå. Ja, faktiskt. Det var 50 spänn liksom. Så om alla funkar helt så. Okay. Ja. Ska jag ta lite mer här, Andreas? Vi var ju på Loppis. Alltid när man går på loppis ska man ju spara efter det. Och vi var ju på Bohusläns största loppis. Oj, jag var ju där på Västkusten, men det blev aldrig av att jag tog med. Tvånumseder. Vi gjorde ju en videoblogg därifrån för två år sedan och vi hittade ingenting. Men nu hittar jag Homura. Det är check. Bra spelare. 20 spänn. Men kolla, det är shooter. Ja, det är det. Oj, jag har köpt den. 20 spänn. Liksom. 20 spänn, jag har inte spelat. Alltså, det är också bra alltså, när man är på loppis här, att man frågar liksom. Ja. Om man hittar i alla fall ett spel kan man alltid fråga, har du några mer spel eller liksom så. Men det var någon på Instagram som sa att det var bra, så att ja, det är roligt. Good enough. Ja. Det måste vara sanning om det skrivs på Instagram. Och sen var vi inne på GameStop och hittade Lynx Crossbow Training. Vad skulle det till? Det är inte ett Zelda-spel. Ja. Ni hörde det här först. Jag får en känsla av att det här kan bli värt någon dag. Jag tror det här faktiskt. Alltså det kan vara, tack vare att det är så många som samlar på Zelda-spelen. Så någon dag långt fram i tiden när man vill ha en komplett Zelda-samling, då måste man ju ha det spelet. Och eftersom ingen har köpt det jävla skitspelet. Jag gjorde kanske det. Kanske massa, ja men du och jag. Ja, för jag har det amerikanskt. Mm. Ja, där har man pappkartong, sån här liten pappsingelkartong. Mm. Och den är så jävla ful. Så då tänkte jag. Så kostar det 79 spänn och sen kommer vi fram i kassan. Då kostar det 49 spänn. Det var precis presenten. Så att det kändes bra. Man kan ju ha den här, vad ska man säga, bazookan som man siktar så hemma. Ja. Vilket jag hoppas ingen annan. Heter det Zapper på Wii? Zapper? Kolla på baksidan någonting. Jag tror den heter typ så Wii Zapper. Ja, jag ser inte. Jo, det ser den. Det står Zapper här. Jo, Wii Zapper. Shit. Ja. Men ja, ni hörde det här först. Det här är en riktig raritet om 10 år. Nej, det får dröja. Och Emelie, det där kan du ta. Ja, sen spelar jag då igenom ett spel som du också hade köpt hem. Och det har du gjort med din fina lilla haxiga box, så att säga. Ja, precis. För lite fodral. Ja. Good group. Mm. Det var riktigt kul. Tänkte nästan börja sjunga för låten där. Ja, jag var jättenära på. Jag gjorde inte det. Americano. Yes. Mm. Och det var en regnig dag här på semestern på västkusten. Vi tog ett ryck och körde det nonstop. Ja. Jag tog det 2-3 timmar. Inte en enda kisspaus. Nej. 2-3 okay. timmar tog det. Jättekul. Ska man spela en co-op-spel på Super Nintendo så är det ju bra liksom. Kul. Ja. Sista bossen fick du även att slakta. Jajamän, för du hade redan dött. Ja, jag hade nog ganska snabbt. Men det rekommenderar jag säkert alla att spela redan. Goof Troop. Jättebra spel.
Nu får du ta lite Andreas. Ja. Yes. Tillbaka till Nessen. Och jag köpte ju en amerikansk moddad Ness. Alltså ingen, ja. Oj, oj. Ingen vanlig sån här klippa bort chippet på Ness-kretskortet Ness. Utan den här är typ dubbelmoddad så jag får äkta NTS. Det är som en riktig amerikansk Ness. Fast jag kan spela PAL också i 50-60-ers bla bla. Så amerikanska marknaden har ju... Sluta kolla! Amerikanska marknaden har ju verkligen öppnats för mig nu. Ja. Och i och med att jag köper löskassetter så kan man köpa spel som Joe Nackim and Ninjas. Ja. Det är jättesvårt. Ja. Jag försökte verkligen klara av det. Det gick inte. Ja, svårt. Man kan köpa spel som Dragon Spirit. Ett shooter. Ja, med jag har det. Det har du säkert. Ganska tråkigt shooterspel. Ja. Nej, det är inte vad jag spelar om då. Och man kan köpa spel som Wise! Ja, det har vi tittat mig om dig. Det har vi redan pratat om i del 1. Vilket är det? Wise! Ja! Ja, nice! Va? Så det, jag spelade lite, det var därför jag visste lite om det när vi pratade om det. Man kan köpa spel som... Ninja Gaiden 2! Oj! Som är mycket, mycket billigare amerikanskt än Shadow Warrior 2, typ 120 spänn. Sen kan man köpa spel som... Shatterhand! Oh! Amerikanskt är det? Ja, 120 spänn. Ja. Fy fan vad bra det här är. Klarar du det? Nej. Nej. Det här spelet, jag älskar det här spelet. Det är hysteriskt svårt. Det är jättesvårt faktiskt. Det är som Mega Man, man väljer mellan fem olika banor i början. En boss är överjävlig. Den här som slår med lasersvärd och hoppar fram och tillbaka. Så den får jag alltid börja med för att den tar längst tid. De andra bossarna är problem. Men på sista banan så måste du klara alla bossar i ett svep innan slutbossen. Ja, är det ingen segment emellan eller? Det är boss, boss, boss? Nej, jag kommer inte förbi den tredje. Så okay. Och sen är livet slut och då måste jag börja på det. Men alltså systemet, jag visste inte hur djupt det här spelet var ändå. Ja, det är coolt. För står du stilla och slår, till slut tar du livet. Det slag blir ett shatterhandslag. Ja, exakt. Och så det blir ju så här att om du har lärt dig mönster på fiender och så här, då vill du slå i luften för att få fram de här tunga slagen. Och du kan ju köpa power-ups och grejer. Och... Det är coolt att du kan fylla tre rutor med antingen alfa A eller ett beta B. Beroende på vilken ordning du fyller, eller vilka... Ja, det finns lite, kanske 9 olika setups. Ja, det är någonting sånt där. Så får du olika power-ups och medhjälpare. Precis, då svävar en liten option, en liten hjälpare. Och det kan vara allt från att det är bumeranger han kastar, kulor som studsar. Men min favorit blev BBB. Då slänger han granater, alltså snett nedåt som exploderar. Okay. Och då kan du hålla dig ganska långt från fiender och sådär. Så. Någon är väl bra när du åker någonting som åker och studsar på alla kanter också. Ja, precis, precis. Jättebra spel, jätteglad att jag köpte det. Sen finns det ett spel som jag noterar att du inte hade i din hylla. Som många nog inte har spelat för det kom aldrig till Europa och det är ett Disney-spel. Lilla Sjöjungfrun! Det var ett jättemysigt litet spel. Det ska vara bra va? Ja! Det var inte till Sverige alltså. Nej. Jag tror inte det. Jag tror det bara det amerikanska. Ja. Vad tog det? En timme kanske att spela igenom. Det var inte speciellt svårt. Men det var jättemysigt. Det var bra musik. Alltså jag har gått och nynnat på låtarna så här efterhand liksom. Havet ju. Ja, där den var typ aldrig. Jo, det var inte skärmen såklart. Storyn är helt fucked up i Lilla Sjöjungfrun. Jag har spelat det där till Mega Drive och det var bland det sämsta skiten jag någonsin spelat. Jag hoppas inte det är samma som gjort det här. Ja, för det här är bra. Och jag såg att det här fanns det Game Boy också. Så nu har jag siktet inställt på Lilla Sjöjungfrun. Watch out, mermaid. Spelade igenom med tjejen. Jag spelade igenom med tjejen och hon tog sista bossen. Hon var tvungen att steppa in och ta tag i sista bossen. Ariel. Nej, jag lägger den ner så inte så pass. Så det var min lilla eBay. Ja. Hög. Det är skönt att köra amerikanskt, lite billigare. Ja. Ska vi ta lite dyk i min hög? Ja, jag dyker ner här. Vi snackar GBA nu. GBA? GBA. För hela slanten. Det här fick jag, gjorde böter lite Andreas. Det var i bytet med, vet du det, med lite NES-kassetter. Ja, en del av bytet. Ja, precis. Jag samlar ju mycket på kontraspel och Probotector-spel. Så jag har faktiskt redan där fast i europeis. Jag tror det här är det tredje Contra/Probotector-spel jag har bidragit till i den här sändningen. Ja, faktiskt. Så att det här är ju, vad heter det... Det är egentligen en blandning mellan Super Probotector till Super Nintendo och Contra Hard Corps, eller Probotector som det heter till Mega Drive. Man blandar banor från båda spelen i ett samma spel. Sjukt svårt för att det är så jävla inzoomat så du ser inte ens när skotten kommer, men det är kul att ha. Men jag tyckte det spelet var jättedåligt. Ja, alltså nej, den bra. Porten och nej, det var inte bra. Och lite därför du fick den också. Sen här har jag faktiskt fyra, har du sett en gång Andreas? Ja, just det. Vi kan zooma in här lite. Köpte du verkligen dem i sommar? Ja, det är tidig vår. Okej.
tidig vår. Mars. Jag tänkte jag dra med dem ändå. Det är som Night 1 och 2 och Breath of Fire 1 och 2. Amerikanska. Och jag kan filma, jag behöver inte sträcka fram här. Men det är så sjukt snygga kartonger alltså. Ja, ja de är, ja. Och Breath of Fire-spelen tycker jag är bra. De här Summer Nights, eller så är det? Ja, Summer Night. Mm. Ser jättebra ut. Jag har helt missat med de här spelen, jag har ingen aning. Nej. Om de är bra. Det är Atlus. Det ser jättebra ut. Så det var roliga köp faktiskt. Var det? Faktiskt. Ja. Får jag flika in med ett spel? Ja. Jag har två spel kvar. Mm. Man ser så var lite det där. Syns ju inte ämligt snart. Det är väl det som är med i ja. De här spelen anses vara lite rariteter bland nästsamlare kanske. Oh. Mm. Så den här, den är inte så märkvärdig, den har vi sett förr. Men det är klart man måste ha ett Jetsons. Nej, det är så mess. Det har inte du va? Det har inte jag. Det är jättedåligt. Ja, jag ska ge det en ärligare chans. Jag har klarat av första bossen och sådär. Men det är... Nej. Men alltså, vill jag skulle vilja, vad fick det? Det var inte så mycket. Det var 600. Vad var det då? Franskt eller? Något europeiskt. Men det är ju på engelska och sådär. Så det är huvudsak. Det är skit jag fullständigt i vad det står för. Nice! Men det spel man vill ha i sin samling ändå liksom. Snygg. Nej. Ja, grattis. Kul. Ja. Så nu har jag ett spel kvar, men du kan ta någonting mer. Jag kan ta en grand final. Vi får ju ofta kritik för att vi inte har så mycket Mega Drive och Sega-spel. Mm. Och det är ganska befogat om man kollar. Jag la in lite PSP direkt och sådär. Vi har inte ett enda Sega-spel här, så det måste jag liksom ordna upp, tänkte jag. Uppkvoteringen lite. Ja, och det gjorde jag. Jag kan börja med det här spelet. Jag vet inte vart jag såg det här, om det var som vanligt. Jag sitter och kollar mycket på YouTube och såg det här spelet, Soleil. Ett rollspel liknande Zelda till Mega Drive. Får se. Jag skulle kunna jämföra den med Zelda. Nej, vad roligt det ser ut. Mm, ja, men vad är det du har suttit och spelat lite också va? Ja, jag spelade några timmar här. Det var Sonic var med någonstans. Ja, Sonic var med också, precis. Dock måste jag säga att jag tyckte inte det var så kul. Nej, så här var det. Jag såg det på NX. Det var där jag såg det. Det var därför jag var det. Nu kan jag på det. Det var en väldigt barnslig story. Det var ingen story. Du skulle hämta lite djur och sånt där. Det kändes bara... Nej. Vadå, det är mänskligheten var tvungen att få det. Ja, typ det, men ser väldigt snyggt ut. Bra musik. Ett bra rollspel för dem, Mega Drive. Det är bra att vi börjar med ett dåligt spel. Nej, men det var okej. Det var okej. Sen hittade jag... Jag har velat haft det här i många år, men aldrig fått tummen ur och köpa det. Men äntligen fick jag... Jag hittade det på eBay. Alien Soldier. Treasure har gjort det här. Och då är det oftast bra grejer. Ja, Treasure har gjort jättemånga bra shoot-em-ups genom tiderna. Det här släpptes bara i Japan och Europa, faktiskt. Så det släpptes aldrig i USA. Och det är väldigt svårt att få tag på. Ganska dyrbart. Vi har ett på jobbet här i Europa. Och det går på 1,6 tror jag ni säljer det. Vilken snygg framsida. Det är jättesnygg framsida. Det här japanska gav jag 1,000 för ungefär. Och när jag satte mig och spelade här en kväll så... Det var bland det bästa spelningen jag spelade på. Fast, ja, jag körde igenom det på två kvällar. Det är bara bossar egentligen. Typ 30 bossar rakt på. Och det är ascool kontroll, ni ser gameplay här. Ja, sjukt coolt spel. Sjukt. Så det här rekommenderar jag av hela mitt hjärta. Som har något Mega Rise som man har här. Och ni ändå, det blir ofta så att man köper något av någon på eBay eller Tradera. Ser man vad de har? Ja, så kommer lite vad de har mer. Och då sålde en annan shooter som heter Crying. Våra namnet tyckte jag var ganska coolt. Snygg kartong. Och det var ett shoot-em-up-spel med typ fiskar och grejer. Skumma insekter och sånt där. Det var också kul. Det låter väldigt övertygande. Ja, jag vet inte om spelet. Nej, men det ser gameplay även. Det var kul. Det var roligt. Så att tre stycken, var klar med det? Tre. Där satt jag. Så tre Mega Drive-spel fick det bli. Och jag har spelat allihopa och de var riktigt, riktigt bra. Mm. Vi ställer dem där och vi lägger den där. Vi är inne på slutspurten. Jag ska ta de här. Det är mycket Game Boy-spel på gång nu. Jag tar dem ganska snabbt. Jag fick ett Zen Intergalactic Ninja-ryck. Och köpte Zen Intergalactic Ninja till NES och till Game Boy. Det här gav jag typ så här 35 spänn på eBay för. Oj. Det är... Kartongen är supertillplattat, men i skyddet såg den bra ut. Jag spelade här till NES. Och jävligt coolt spel. Asbra musik. Jag vet att ni har spelat musik från när det är Syntax Error. Ja, men det är ju... Och väldigt varierande spel. Man kan välja på fyra banor från början och alla banor var helt unika. Mm. Skitsnygg grafik för 8-bitars. Rekommenderas!
Det är ett spel jag vet att jag har i min samling om en månad liksom. Mm. Det är så här... Gameboy-spelet kan ni hålla er borta ifrån. Ja, vad skönt. Och sen har jag köpt Gameboy-spel för hela slanten. Det är Tradera mest och det är lite blandat. Vi har, jag tar dem snabbt här, vi kör. Det är Ghostbusters 2 som vi nämnde förut. Bra spel. Det är, du kan det. Det är Track and Field till Gameboy. Det är Solar Strike, hittar jag på Kapten Krok. 155 tror jag gav för den. Och det är Rescue, vet du det? Blob, vad heter det? Gav typ 50 spänn för Tradera. Det är Bart's Simpson Escape from Camp Deadly. Gav en 150 kanske för den på Tradera. Ja, för, eller var nog mer, mer än 200. Burai Fighter var jävligt tråkigt. Ja, det är bra. Nej, spelade igår. Vi har Double Dragon, de är jättebra. Ja, första Double Dragon på Game Boy är fantastiskt bra. Och vi har, det är så charmig kartong på den här boxen. Kör du på Plopsy? Nej. Han har haft den där. Ja, den finns på Plopsy, boxen för den som är sugen. Och ett Tom och Jerry plattformsspel. Där har vi dem. Game Boy-spel. Vi nämner inte så mycket mer så. Bra, det, alltså vi, det har jag sagt förut, jag älskar ju Gameboy. Ja, det är ju bägge. Det är någonting med så här framsidorna. Jag mår bra av att bara kolla på dem. Ni får mat på kartongen. Ja, de är så underbart härliga att bara hålla i. Då ska vi se Andreas. Ja, mitt El Grand Finale. Jag har också en El Grand Finale. Tänk om vi har samma spel nu då. Då kan vi göra så här, vi kan lägga den i Emilys knä. Försök inte smutskriva så här. Vad tror du det här kan vara för spel? Ska vi bara säga så här att vi har varsin 8-bitars kassett. Ja, spännande. Vad kan det vara för något? Det släppte 85 i alla fall. Nej, 85 är stor på alla de. Jaha. Så det är inget. Det är SN i alla fall. Ja, det är SN i alla fall. Då är det inte det här spelet kan jag säga. Ja, spännande. Det är tre skruvar. Ja, vad tror du det kan vara för något? Det kan ju inte vara Flintstones Escape from Deadly, vad heter det? Dinosaur Peak. Surprise at Dinosaur Peak? Nej. Nej, det är... Åh! Damn! Jag bara tvungen att köpa den. Kan jag gärna låna den då? Jag spelade igenom det. Ja, har du gjort det? Ja. Var det kul eller? Ja, första Flintstones är tyvärr bättre. Mm. Det är lite mer variation och sådär. Mm. Det här spelet är så här. Svårighetsgraden är så här. Till sista banan. Så är det jättemycket. Och då var så här. Jag satt så här sent på natten och spelade och bara... Men hur ska jag klara av det här? Det är ju hysteriskt svårt. Men sen blev jag så här, men jag vill nog inte klara av det här första kvällen jag har köpt det. Nästa dag kunde jag nästan speedrunna, det kändes som. Det är bra spel, ganska dyrt. Varför köpte du det då? Jag köpte det på Facebookgruppen loppis/retro/tv-spel. Hoppas jag finnat det då. 1 och 6. Ja, det är bra. Det är en hyrgåva. Ja, det står ju där. Japan, precis. Jag står här på. Och det är ju lite kul också eftersom att hyrutgåvorna är väl ganska sällsynta. Jag vet, jag har köpt ett Panic Restaurant bland annat som är på väg också, hyrutgåva. Så jag har lite... Jävlar, det där var oväntat. Ja, men det är så här, jag fick syn på det. Den... Det visar ju rätt, var inte det ganska bra också? Ja, fast om jag säger den nästa raritet. Och vad annars skulle... Och du vet att jag har köpt en gimmick reproduction. Och... Men vad kan du ha då? Aktus inte visar labelen. Är det amerikanskt enbart? Du får en gissning på det här. Jag tror inte du kommer kunna gissa den här. Jag tror den här är väldigt, väldigt ovanlig. Med tanke på vad jag fick betala för så skulle jag säga att den är väldigt ovanlig. Den är amerikansk. Och det bara släpps i USA? Eller Japan och USA. Och jag vill ha haft det här spelet länge. Och jag känner, varje gång jag har kollat vad det här spelet går för på eBay så har det gått för mer och mer och mer och mer. Så att nu kände jag, det är lika bra jag köper det annars. Första bokstaven. Det är... Vad heter det? P. Nej. Jag ser inte. Åh! Nej! Harmony 2! Ja, det har vi snackat om i sommar ju. Det är så jävla snygga sätt alltså. Oh shit, ja, då får jag fråga tillbaka, vad fick du för det? Sen var det, jag låg uppe på eBay. Jag fick så här liksom, ska jag köpa det, ska jag köpa det? Det jobbiga var att auktionen gick ut så här klockan 4 mitt på natten. Ja. Så jag gick upp, vi var hos dina föräldrar, Emily. Jag gick upp mitt i natten och skulle bjuda en stor med min iPhone mitt i natten. Och det är så dåligt nätverk där. Så jag gick ut i hallen för att få täckning. Men när jag ska liksom bjuda, ibland blir inzoomningen på iPhone lite buggig, ni vet. Att den liksom vill zooma tillbaka. Och det hände precis när jag sitter och sniper och jag bjuder ju sist när det är 15 sekunder kvar. Och det bara buggade. Jag satt som en idiot och bara pepprade. Men så tur var lyckas jag träffa knappen, precis. Och det gick för 2000 svenska kronor fick jag ge för headsetet.
Jag tror det är ett ganska bra pris. Jag vet inte riktigt. Jag har inte vågat kolla mer efter det. Nej. Jag har spelat det och vet du vad, Andreas? Det är så sjukt jävla svårt. Det är assvårt. Det skulle vara kul att ta någon kväll och testa. Ja. Det var, man kan välja alla banor från början, precis som ettan, vilket är väldigt skönt. Jag testade de flesta banorna. Och jag kom inte långt på någon bana alltså. Det är skitsvårt. För jag blir ganska nöjd ändå när jag köper ett sånt här spel, ganska ovanligt, ganska dyrt. Och så spelar jag igenom det och då känner jag så här, ja men det var värt det ändå liksom. Nu har jag spelet och jag kan snacka om det. Och så man vill ju spela igenom de här rariteterna ändå liksom. Det är inte varje dag man ser de här två bubiderna. Nej, alltså. Ja, kanske vill lägga en bild på Instagram på det där. Ja. Är det ett fint värde på det här bordet? Ja, det är väl, vad kan det vara, en 1500 kronor tillsammans? Ja. Det är så roligt när folk frågar om jag har köpt någonting eller vart min samling är. Men det känns lite onödigt för mig att köpa spel. Alltså, ja. Varför ska jag köpa spel? Jag kan tillägga, vi har inte tagit en enda öl i sommar. Nej, bara en sån sak. Nej. Vi har köpt det. Det kommer säkert kommentarer, men... Här har vi en öl. Prioritera, vad lägger ni pengarna på? Vi lägger det på tv-spel. Ja. Här var en helg med bio och tre rätter och allting. Jag vet inte vad det här är. Och lite nudlar på det också. Nej, men det är ju prioriteringsfråga så att... Jag fick ju godis i alla fall. Ja. Okay. Och det jobbar allt den, att det snart är Retro Gathering också. Ja, jag vet, och vi är så taggade. Ja, vet jag inte hur högt det här bordet kommer växa. Så jag kanske ska ta med min, vet du det, min säljhög kanske. Byteshögen. Får se. Vi kanske ska göra en videoblogg om den en gång. Gör lite reklam för det. Byteshögen. Nej, det är varmt inne. Ja. Jag är trött. Det är mycket spel. Det är mycket spel. Vi måste hämta oss. Kommentera gärna som vanligt. Är vi idioter? Vad har vi köpt för något? Vad tycker ni om spelen? Hoppas ni gillar vårt sommarköp. Ja. Får vi se om vi hittar på nästa video. Kan vi svårt att toppa det här kanske? Ha det bra, Leppa. Peace.